Hej! Många sambor missar något som är väldigt viktigt. och Det är det här med samboavtal. För Om ni senare separerar då ska ni enligt huvudregeln i sambolagen dela lika på värdet av det man kallar samboegendom. Och Det är oavsett vem av er som har betalat. Samboegendom är bostad och bohag som ni har skaffat för att använda tillsammans. I ett samboavtal kan ni välja att ta bort de här reglerna. Ni kan avtala om att ingenting ska delas. Eller kanske vill ni att bohaget ska delas, men inte bostaden. Däremot bör ni undvika att ta in sånt i avtalet som inte är samboegendom som till exempel bilen eller konton på banken.